på er och välkomna till en video som jag var väldigt tveksam på om jag skulle göra eller inte i år. Och det är ju den videon där jag testar glassnyheterna för året. Jag satt ju liksom och funderade på liksom, är det här någonting man gör när man är liksom 18? Är det barnsligt som vissa tycker att det är? Men sen så är det ju så här att det är ju ändå en tradition på min kanal. Jag har gjort de här videorna varje år i typ 4-5 år, jag är inte helt säker, men jag tror att det är 5:e året. Jag tänker att det hade varit lite tråkigt att bryta den traditionen. Alla äter ju glass på sommaren. What's the deal? Så det är självklart att man vill veta vad det finns för nyheter, om de är värdare eller inte. Så jag är den som testar och ger er utlåtandet. Så jag tycker att vi sätter igång. Har ni sett det här? Det är så mycket glassar här i. Okej, vi börjar med de här stora. Det har kommit en ny glass från Tre Vänner. Det är sån här Ben & Jerry liknande. Och det är då glass med liksom helt naturliga ingredienser och sådär. Och de har flera som är veganska, vilket är skitbra. Så att min syrra är ju överlycklig över det här. Så den första är mixade bär och kex och kolasås. Hur gott låter inte det? Och de här glassarna kan man hitta på Coop. Det ser ut så här. Alltså jag är så nöjd med att jag gjorde den här videon i år igen. Det som är så sjukt för att jag har smakat en annan från den här. Och det är hallon och vit choklad. Och det smakar exakt hallon. Alltså det är så sjukt. Det är verkligen som att man har gått och plockat bär. Och bara liksom gjort till glass. Vilket jag antar att de har gjort. Helt naturliga ingredienser. Och jag tänker inte ha något så här röstsystem detta året, typ så här 1-5. Jag säger bara om den är god eller inte, det är så enkelt. Det här var skitgod. Jag älskar liksom att det är så mycket i den, att det är både mixade bär, det är kex, det är kolasås. Så att det inte bara typ, ja, vanilj. Here you go. Till vegansk från dem, det är choklad, nötter och kolasås och en nypa havssalt. Jag ser något mörkt här. Det är chokladen. Mhm. Jag tror att det är mörk choklad. Ja, det är det. Och så är det ju jordnötter i. Jag är ju inte världens största fan av chokladglass. Det är inte någonting som jag dras till när jag väljer en glass. Men oj vad god den var. Det här var riktigt nice. Okej, den tredje från Tre Vänner. Passande. Det är mango passion och cheesecake. Den här är inte vegansk. Jag är så nyfiken på denna. Kolla på det här. Grejen är att jag aldrig har ätit cheesecake. Så jag vet inte hur det smakar. Men den mango-delen, wow. Ser den där lilla pricken där? Jag har ingen aning vad det är. Men det har väl någonting med cheesecake att göra. Alltså jag hade velat ha bara en glass med den här mangon. För den är så fruktansvärt fräsch. Detta är från GB. De har kommit ut med typ någon sån här glasserie som har med fika att göra. Och det här är då kladdkaka. Med kladdkaksbitar och sås. Ser ni det här? Alltså det där mörka är liksom sås. Hur gott. Okej, jag är så redo. Smakar precis som kladdkaka. Och det är så gott. Dock så är det liksom väldigt mycket choklad. Så jag hade velat ha typ vanilj också. Det hade varit nice. Men så fruktansvärt god. Det var då alla de stora glassarna jag skulle testa. Och sen nu har vi ju alla godbitar. Alltså de mindre. Detta är från Solero. Och de hade ju någon annan sån. Jag vet inte om det var typ päron. Tror det. Men nu har de kommit med en som är citron i alla fall. Och den här är ju vegansk då. Ja, den var ju bruten på mitten. Okej. Okay. Och det är typ så här kladdig, tror jag. Mm. Oj, oj, oj! Fy vad god! Oj, oj, oj! Alltså, den här kommer bli en höjdare på sommaren. Alltså, den är så fräsch och liksom så här syrlig. Hjälp om jag är så här seriös med mitt beskrivande av glassar. Oj, oj. Och jag byter ju glass. Have fun. Ja, nej, wow. Det här är helt klart min favorit hittills. Solero Lemon Organic. Detta är Trocadero. Och det är typ så en, alltså, Calippo-liknande vibe på den här. Fast det är Trocadero då. Det står Zero Sugar. Det var väl tur det. Så himla lalligt. Vem bryr sig? Mm, ja. Ah, jag vet inte alltså. Det smakar ju Trocadero, men det är ändå lite så här. Ja. Jag tar ju hellre Calippo framför den här alltså. Jag trodde att den skulle vara mycket roligare än vad den egentligen är. Ska vi ta den här då? Detta är från Triumfglass. Hux flux. Okej, okay. Vad innebär det? Isglass gjord på apelsin, ananas och mango. Det låter gott. Åh, vad gott det luktar. Oj, oj, oj. Mm, det är isglass då. Nej, men den här var god. Dock tycker jag att smakerna är typ lite off. Men det är fortfarande så här, en skitgod liksom så här isglass. Och den är liksom stor också. Så att på liksom en sommardag om man typ håller på att dö och vill ha mycket isglass.
here you go. Nej, men den här var faktiskt skitgod. Dock så är det liksom ingen riktigt som sticker ut. Då är det snarare den här Solero-glassen. Den var ju riktigt dunder. Den kommer jag helt klart vilja köpa igen. Den här kanske någon gång, om den har riktigt tur. Coconut, tror jag. Choco. Jag vet inte. Det är choklad och nötter, tror jag. Vad jag har förstått. Så här, alltså den ser ju lite läskig ut. Jag menar, det är inte riktigt någonting som mina ögon dras till. Den har också gått av. Men för vad deppigt. Okej. Okay. Men här har vi den. Det är liksom nötter runt och så är det choklad och så är det väl chokladglass i, antar jag. Mm. Oh, nej. Den här var inte rolig. Den var tråkig. Det smakar ju chokladglass, det smakar choklad runt och det smakar nötter och vad det är. Men den är inte rolig. Det är inte en höjdare för mig i alla fall. Det är inte riktigt. Mina smaklökar dansar inte av den här direkt. Så nej. Förresten, det var ju faktiskt så att Kinder har kommit ut med en glass. Men grejen är att den kommer liksom inte ut i butik förrän i maj. Så att jag så här pallade inte vänta på den. Men jag kan ju säga att den kommer ju komma ut och jag är så taggad på att testa den, by the way. Kinder är ju verkligen liksom så här barndom. På tal om något annat. Barndom. Bamse. Gräddglass med smak av päron. Och jag älskar ju verkligen päronglass. Här har vi den, lite choklad där uppe också. Ja, alltså det smakar ju päronglass. Men alltså jag har ju nästan ätit godare päronglass, tror jag, än det här. Alltså visst, den är god, men detta är också så här en engångsglass. Man köper den en gång, sen aldrig igen. På sommaren så är jag som vill ha syrliga glassar och inte typ så här en sån här typ, alltså mjukglass, gräddglass typ. Utan mina favoriter är liksom Calippo, Twister, den här Solero, wow. Alltså lite såna glassar, inte det här. Eller typ en Magnum. Nej, det skulle jag aldrig köpa på sommaren liksom. Men såna typ av glassar, gräddglass, skitbra till en film. Myskväll, men inte på en varm sommardag. På tal om Magnum, här har vi Magnum. Detta är white chocolate and cookies. Aha, det är så här kakbitar på då. Alltså i detta testet, då tänker jag liksom på en varm sommardag. Nej, jag skulle inte valt den då. Men den var givetvis god alltså. Det var inte för mycket vit choklad, jag har ju lite svårt för det. Ifall det är för mycket. Vi har en till Magnum och detta är brownie. Vanilla ice cream and caramel. Och den här är ju lite intressant för att man ska ju öppna här alltså. Så att det här är ju liksom, den har ju ingen pinne. Hur har de tänkt där? Nej, men hjälp, det ser ut som jag öppnat typ en baby wipe. Okej. Okay. Är det tänkt då att jag ska äta den här med händerna? Vad är det där nere? Det är brownie, ja. Det var så mycket choklad. Ja, nej. Jag gillar inte den här. Det är någonting med de här chokladglassarna. Och varför är det ingen pinne? Jag blir triggad. Köp inte det här till barn. Det går bara åt ett håll. Till och med jag, 18 år, kan knappt hantera den här glassen. Den här är faktiskt lite intressant. Detta är från Triumfglass. Så att glassen är vanilj och sen så är det ett lager med passionsfrukt och vit choklad runt. Och sen att det inte är så mycket vit choklad just för att det är vaniljglass. Det kan bli bra det här. Mm-hmm. Magnum har ju haft såna här typ dubbeldoppade. Och då har det ändå varit liksom så här klägg, att det är kladdigt. Men här så är det typ så här isglass i det lagret. Det var ju nytänkande. Ändå helt okej okay, alltså. Jag vet inte, jag är lite kluven på den här. Det var ju liksom väldigt mycket nyheter som var liksom såna här glassar. Det är ju kul med såna här glassar, men mitt hjärta slår ju lite extra för de här isglassarna. Så det är tråkigt att det inte var mer såna nyheter. För nu är det liksom, det känns lite samma typ. Att det är så många som är så lika. De borde anlita mig. Så fixar jag bättre glassar nästa år. Nu har vi faktiskt den sista glassen. Det var inte så många nyheter. Eller har jag missat hur många som helst? Jag vet inte. Detta är ju Ben & Jerry. Och det här heter, vad heter den? On the Dough. Och det är caramel ice cream bar with chocolate cookie swirls and chunks of peanut butter chocolate chip cookie dough. Covered in dark chocolatey coating with cookie crumbs. Oj, oj, oj. Den här kommer vara mastig. Där är ordet. Mastig. Det är inte någonting jag vill veta av på en varm sommardag. It's not happening. Men det ska bli kul att testa ändå. Så det här är liksom som en rund hockeypuck. Och att det var mörk choklad, det var inte det roligaste jag har hört. Men nu ska vi inte vara så negativa. Vi kör. Ett bett. Oj, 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 oj. Hur går det, Lisa? Väldigt mycket nötter, väldigt mycket choklad. Mycket av allt. Det där var ändå inte så farligt med peanut butter. Jag börjar bli lite mer okej med det. Det var så mycket värre innan. Men ja,
Den var ändå godkänd faktiskt. Nej men hörni, det var faktiskt alla glassar. Det var inte så mycket mer än så. Det var inte ett jätteroligt glassår. Jag har ju ändå lite koll på det här, med tanke på att det här är typ 50 året jag gör det här. Så att jag har ju testat mycket nya glassar. Det var liksom inte jätteroliga glassar. Det har ju varit så mycket bättre andra år. Jag kände att det var mycket som var samma. Så att Trocaderon var ändå bra. Och sen var det ju den där Soleron. Den var helt klart bäst i år. Och sen så skulle jag säga att den där Triumfglass som var isglass, den var också väldigt bra, för det var liksom en stor isglass. De tre säger jag var bäst. Så att ni märker ju, jag älskar isglass. Men det var då allt för den här videon. Tryck tummen upp om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan, så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! I won't get involved today.